God morgon! Har du ätit 3 tallrikar med potatis till frukost? Oj. Och lite yoghurt med chiafrön. Ja. Och linskaka med hummus. Du har fått en riktig buffé du här. Det kommer en stor baj snart tror jag. Det ser ut som ett pentroll, så här gulligt. Ja, jag somnar med flätorna. Ena tofsen är spårlöst försvunnen. Ja, vill du ha mer? Nej. Ska du säga hej och välkommen? Hej och välkommen till en helt ny video. Lite mer. Hej Siri, hon sitter och vinkar. Hej och välkommen till en helt ny video. Så sitter och vinkar för när man säger hej och hej då. Idag är det min favoritfrukost. Smoothie bowl är ju nyttigare, men alltså det... Hon vill ha dina med massa hummer på. Jag börjar med det här. Så får du mer om du vill. Hur vill hon mata oss? Ska mamma få Hej! Ja, du vill inte äta hummusen med skeden, men la jag den på linskaka och då var det roligare, för så äter ju mamma och pappa den. Det här är någonting vi har hållit på med i flera månader. Potträning. Ja, 1,5 år. Och har lärt sig gå på pottan. Hon kom faktiskt och sa till mig nu. Men det hann komma lite bajs i blöjan, men det mesta bajsen har kommit faktiskt i pottan nu. Så det känns jättetrevligt faktiskt att vi har lärt henne läsa av hennes signaler och hon börjar säga till och så. Tänk om jag börjar säga, ja men jag kom och sa till, det var nästan alltid toan, men lite kom i kallingar. Jag står här nu och håller andan för jag kommer typ spy annars. Ja, ska vi bajsa klart du och pappa? Ja, ska låta det. Jättebra, precis. Du är så stor tjej. Jag har försökt flera gånger att ta de här blöjorna, men så fort du bara, jag känner lukten så bara vänder det sig. Och det är så sjukt för att alltså, innan jag blev gravid så var jag minst känslig för det och han fick typ panik ibland. Men för mig det var ingen fara alls, det var jätteenkelt och nu bara... Nu vill Melle att jag ska ta bild på henne, det är det värsta jag vet, det är absolut värsta jag vet. För hon blir aldrig nöjd. Men du, jag känner mig snygg när jag kommer i spegeln och sen när jag ser bilder har du tagit för ångest. Alltså, hör du vad hon säger? Hör. Typ mina småbrorsor tar bättre alltså, bilder än vad du gör. Jävla elak alltså. Nej, du skojar. Driver du med mig? Nej, jag driver inte. Vad fan? Men det är inget kul. Jag kollar upp så här och typ skelade med ögonen. Alltså. Nu är den då. Men kan du inte ta jättemånga? Jo, okej, för jag trycker. Ja, för du tar en bild och sen visar mig så gör du mig upprörd. Kan du ta typ 20 bilder? Ja. Och sen kan vi kolla för oss ja, sen. Ja, okej, men när det är sådana portrait mode så tar det 18 dagar för kameran att ladda en bild. Alltså, det är orimligt det här. Du står ju vid en dörrpost också. Okej, det är inte... ska så här. Ja, där. Om du sladdar då. Och så ska vi gå och kolla här. Kolla, titta Ponyo! Ponyo! Det är varför jag aldrig laddar upp bilder på mig själv. Så att det blir aldrig bra. Om du rör dig, då blir det suddigt. Mm. Vågar inte säga något annat än att det ser bra ut. Ja, men jag kommer ju inte ladda upp någon. Men varför det? Vad är det för fel från då? Det ser bäng ut. Kolla, här var mitt ansikte fint, men min kropp var jättekonstig. Eller? Nej, det var inget. De får inte se. Ska vi ta om bilderna? Ja. Vi har bestämt oss att vi går ut och går och tar lite bilder ute. Så blir det fint med det vackra snön och ljuset, för nu är det skitsnygg sol ute. Så det kommer bli bra. Taggad? Ja, jag var trött. Mitt självförtroende på botten efter bilderna. Alltså du är så jävla elak. Nej, men det är det jag säger. Det är du som är elak mot mig. Nej. Sjukt det är. Alltså det, jag... Melina läser massa böcker om trauman och grejer. Det här är trauma för mig. Jag är livrädd. Men jag ska liksom så här. Nej, men alltså jag skämtar inte, förlåt, men jag är livrädd för att ta bild. Men nu ute i solen, du har den inställningen. Nej, det är för att du säger att jag är sämst, jag är värdelös. Nej, det har jag aldrig sagt.
Max. Jag har aldrig sagt att du är sämst eller värdelös. Jag har sagt att till och med mina småbröder tar bättre bilder. Ja, det är samma grej. Nej, nu får du fram som att jag verkligen mobbar sönder dig. Och du fick mig framstå som en riktig jävla douche som gick sket i ultraljudet. Ja, men vem gör det? Ja, det är liksom... Jag var ju med på det riktiga ultraljudet. Det här var ju en återkontroll liksom 2 veckor senare. Okej, är det fortfarande så illa? Jag ser fram emot att bara lyssna på hjärtljudet varje gång hos alltså barnmorskan. Jag fattar inte hur du Jag skulle bli så snasen, jag har ju aldrig... Ja, det hade du fått göra nu. För det här var mer det riktiga ultraljudet än innan var ju för tidigt. Okay. Tänk om typ när våra barn går på sport och grejer. Och så har de såna här lite mini typ hemmamatcher och grejer. Typ, ah, men det är ingen idé att jag går på dem där. Jag menar, jag var ju på den riktiga matchen när det var en riktig så här turnering att kolla. Ja, men de får ju du gå på de matcherna. Nej, pappa har dålig humor idag. Nu ska vi ut och gå, alla fina människor. Så vi ska sätta på dig lite kläder, precis. Vi ska ut i det fina vädret. Så, nu är det dags för lite trauma här snart igen. Sluta. Om det är trauma för dig, då vill inte jag att du ska göra det. Nej, men jag, då skiter vi i det. Jag gör det gärna, bara du inte klagar på mig, för jag gör mitt bästa. Ja, men nu har inte jag klagat så mycket. Jag har bara sagt att jag själv mår dåligt. Men du är jättevacker, skärp dig. Ja, men jag känner mig så jävla snygg när jag ser mig i spegeln. Men bara, du idag är alltid snygg. Du har nog programmerat problem i din hjärna som tror att du inte är snygg idag. Okej. Nej, men alltså jag kan känna mig så snygg när jag ser mig i spegeln. Bara, wow, idag är en sån dag jag ska bli fotograferad. Lägga ut en bild. Sen bara, oj. Ser jag ut sådär? Vet du hur jag tänker varje morgon jag vaknar? Åh jäklar vad snygg tjej jag har. Henne vill jag sätta på. Av alla killar jag har dejtat så är det här den snuskigaste. Inte snuskigaste. Vad säger du? Den kåtaste. Sluta, min mamma titta på det här så du får ge dig. Det här går inte. Ja, men snuskig låter fel. Det låter som att du vill ha tummen i röven. Nej, jag gillar inte. Alltså, men ska vi ta bilden nu innan solen går ner? Det gör vi. Kolla hur djupt man sjunker ner om man inte går i skoterspår. Alltså det är precis till kanten på hans skor. Och vi är såna här höga liksom, som går nästan till knäna. Så det är tur att folk går på skoter faktiskt, då kan man röra sig på annat än vägar. Nu är det inte här uppe. Här kommer snöjättain. Jedain, eller vad säger man? Jetti. Så, och vi vill att jag går snabbare. Nu sover ossenaten. Det är helt blått på himlen. Fast fint. Fast fint. Den där molnen som kommer ifrån Stenvalls. Där fabriken. Att man kan ha haft den här loggan och varit miljardföretag, det säger rätt mycket ändå. Det är så jäkla ful alltså, förlåt mig. Du bara står här och mobbar. Det är väl inget fel, det är gulliga bilder där. Fly i skogen. Han fly i skogen. Och mobbar mycket bild. Vi såg att här finns det ju skidspår, så jag sa så när man borde låna min pappas eller brorsors skidor för de har samma skostorlek. Innan vi flyttar liksom, passar på. Det är ju precis utanför där vi bor. Okej, vi har käkat lite lunch. Precis, bara så här. Och hon har varit glad hela tiden. Alltså verkligen. Och precis, vad vill du ha? Vill du ha den här? Kan du säga vad det är då? Vad är det du vill ha? Jag tutte. Innan han startar kameran satt hon tutte. Behöver du din lilla efter lunchen släng? Nu isar han det. Nu har det jättefina bilder. Det är sant, man kan inte få så fina bilder in i en typ den här lägenhet med inte så bra ljus. Visst, precis, det är svårt. Ska du få en slurk och skott? Vi ska iväg på lite äventyr, vi ska besöka, det är lite sorgligt. Ja, ska jag säga nu eller? Nej, de får hänga med. Lite eftermiddagsslurk
Och sen åker vi på äventyr, lite mindre roligt. Mm. Fullmåne. Alltså den ser helt, helt full ut. Eller är det bara i mina ögon? Det måste vara typ fullmåne. Ja. Alltså. Vi är framme på gravplats. Ja. Och ska hälsa på en speciell grav. Jajamän, jag skulle haft en lillebror som hette Leon. Som låg i min mammas mage. Men han dog i omkring vecka 20 på grund av den här bakterien som jag har. Som en tredjedel av alla gravida har ungefär. Men då hade det gått väldigt långt med en urinvägsinfektion, så det är väldigt ovanligt att... Ja, det är ovanligt att det barnet dör i magen av det. Alltså min mamma fick en allvarlig urinvägsinfektion av den här bakterien som inte hann bota. Och han klarade sig. Många verkar inte riktigt förstått att varför jag vill bli av med den här GBS-bakterien. Mm. Det är inte för att jag är rädd för antibiotika liksom. En del verkar ju tro det. Det är hon föddes mest troligt för tidigt på grund av det. Det var läkarna tror, det som stod i min journal av GBS. Exakt, hon föddes mest troligt för tidigt på grund av det. Exakt, och sen så hände det med mamma. Mm. Så att alltså, det är ingen bakterie man vill ha i kroppen. Och om jag tar antibiotika nu, mitt under graviditeten. Mm. Då förhindrar inte det att den kommer tillbaks 2 veckor senare. Så därför känner jag att det är bättre att man kanske testar med andra alternativa förebyggande metoder. Och du kommer ju självklart ta folk verkar ju misstolka det att om inte jag blir av med den här bakterien, då kommer jag ju ta antibiotika på förlossningen. Men helst vill jag ju slippa det. Även om inte så mycket antibiotika hinner gå över till bebisen, så kommer jag amma. Ja. Och så då kommer ju under flera dagars tid efter, medan min kropp har gjort sig av med antibiotika, kommer ju bebisen få i sig det via bröstmjölken också. Du kommer ihåg när jag donerade bröstmjölk. Mm. Jag var ju tvungen att vänta med att göra det i typ 10 dagar. Mm. När vi bodde ju på sjukhus en månad med Osiris, för hon födde för tidigt. Mm. Också därför jag ville ha med den här bakterien. Inte riskera att den gör hål på hinnan igen. Antibiotika slår ju ut liksom hela systemet och det känns som det dödar inte bara GBS, det dödar alla de här magbakterierna, och många vet ju inte om att 80% av immunförsvaret sitter i magen, så därför man kan bli väldigt sjuk efter man tagit antibiotika. Ja, så jag har blivit jättesjuk varje gång jag har tagit antibiotika. Ja, det har också blivit många gånger jag tagit det. Alltså det slår ut hela systemet, och det känns som det är, kan jag bli av med det här utan att ta antibiotika? Mm. Då är det ju jättebra liksom. Mm. Men annars tar jag ju det om inte jag blir det. För jag vill inte riskera att min bebis dör på grund av den här GBS-grejen eller får någon annan skada liksom. Mm. Men nu tänkte vi, innan vi flyttar ifrån, ska vi besöka Lil Bros grav. Det är inte att jag garvar åt det. Det var ju så många år sedan jag var här. Jag vet inte hur om jag hittar dit. Ja, det är många gravar här. Men vi kommer att hitta. Alltså jag kommer ihåg hur gravstenen ser ut. Jag tror det är typ dit. Kanske. Är det dit? Ja. Ja, jag tror det. Varmt och skönt. Nej, alltså. Ja, vi skorpioner. Mitt stjärntecken, soltecken. Ja. Alltså det är ju, skorpioner är ju kallblodiga. Mm. Ja. Som andra reptiler och krävdjur. Vi the heat from the sun. Nej, men jag gillar vintern, men... Alltså, jag tycker vintern är lite för lång, så jag vill få lite D-vitamin från solen. Jag vill få lite färg. Här är uppe i den superlång, men nu kanske vi ska försöka hitta graven. Ja, let's find the grave. Sjukt det som hittar den. Ja. Det här hade varit min lillebror, han skulle varit 19. Hur känns det att besöka brorsan? Ja, alltså... Har du tänkt på hur mycket din uppväxt? Inte så mycket. Alltså, jag har ju aldrig riktigt träffat honom. Jag var ganska liten och sen kom ju 2 brorsor efter. Men det är ju väldigt tråkigt. Mm. Det är kul att sen så, med tanke på hans namn, Leon.
brorsan efter heter Noel. Mm. Och vänder man på Leon blir det Noel. Ja, just det. Jag tycker man borde typ utbilda mer om man kan förebygga CBS till, eller GBS. Många andra grejer också som man kan bota, men... Ja, det är ju de som har lyckats bota liksom. Till exempel om jag tar antibiotika nu, det förhindrar inte att jag får tillbaka några veckor som sagt, om jag lever på samma sätt liksom. Exakt. För då kommer ju den komma tillbaka, utan det är, jag måste ju liksom... Shit, så livet kan gå, hörru. Verkligen. Hej då, Siri! Är det kallt ute? Just en grej jag ska säga. Ja. Som jag läst har funkat för många. Det är att sluta äta vitt socker. För att det är någonting som den där bakterien käkar där inne i tarmarna liksom och lever på. Vitt socker är dåligt för många grejer. Ja, alltså frukt, om man äter frukt och grejer, det är ingen fara. Det är bara bra att äta färsk frukt och sånt. Men det är just det där vita sockret liksom, som jag kommer skippa nu. Just det. Man behöver inte ge den mat, den här bakterien. Nej. Många har säkert upplevt besvär av GBS fast de inte har varit gravida. För att den bakterien är en av de som faktiskt brukar orsaka urinvägsinfektion. Det är därför man brukar säga att man ska kissa efter man har haft sex. Okej, nu är vi på Coop igen och på agendan idag är falafeltallrik. Alltså du brukar göra de här falafelrejerna så fruktansvärt gott. Vi ska vitlökssås till. Så det här är vår stora handling. Precis, och sen så ska vi ta en Oddly Good Fresh också. Stora tjejen. Mel ska ha lite Night Mango. Ja, det här är... Divine, som du brukar säga. The Divine Mango. Ska du få det där lite senare? Ska du få det när vi kommer hem? Wow. Två svimpåsar, 10 spänn. Då glöm inte att dessa är ofta till väldigt bra pris och väldigt gott skick också. Ja, alltså de flesta brukar vara, ibland brukar man skära av på en, men annars är det typ alla. Ja. High quality. Ibland är det lite mer, nej jag ska bara. Tror de ekologiska har det där lösten på sig? Det har de inte. Det hade de inte. Då vet vi det att eko. Clementinerna. Nej. Alltså jag tror alla de här ekologiska är fräscha, tror jag. Mm. Men frågan är de som icke är ekologiska. Ja, då blir man så här typ. Vågar man köpa dem? De här vanliga apelsinerna är också besprutade med löss. Behandlade. Ja, behandlade. Ja. Så fan är alla apelsiner det då som inte är ekologiska? Det här är typ vår favvo. Oddly Good. Jag hörde om mig att de gör inga samarbeten så. Till, det kanske var till sådana som oss, vi har inte tillräckligt många följare. Vi är för konstiga, det är bara så det är. Det här är min favorit alltså, I love this. Det var länge sedan, det var typ 2 månader sedan vi köpte det. Ja. Så att nu är det dags igen. Här har vi en nyhet av Anamma. Vegopaj, alltså jag älskade ju mexikana pajen när jag var yngre, den vanliga tänkte jag. Det brukade jag köpa. Är det värt ett försök eller? Det kan vara kul. Ja, nu fick vi hjälp här, de lösa apelsinerna innehåller också källak. Vilket lös? Så det är bara ekologiska? Ja, som inte innehåller lös. Ja. Jag är lite eller chock, ja, innehåller alltså. Behandlade med lös. Ja men det är ändå, man bidrar till dödandet om man köper. Jag ja men sen ju... är det också ofräscht. Nu kommer jag få njuta av alla de här sökerna själv. Alltså kommer jag få njuta av alla chokladerna själv. Ja, för att det är noll i socker och nu när jag ska bli av med det. Nej men aj, vad tråkigt att jag ska få göra det. Och så ska du vara med mig och dricka upp den. Egentligen borde du också följa den här dieten, för att om jag blir av med det här då, och om vi... Då kommer vi inte smitta mig. Är du nöjd nu, Osiris? Osiris, det var ju pappa som skulle testsmaka den där. Gör du det åt han? Oj, får pappa smaka då? Pappa smaka. Mm. Oj, jäklar vad hård den var. Visst. Inte speciell äpplesmak. Nej, jag smakar goda grejer. Vad tyckte du?
Alltså jag smakar inte riktigt, jag bet ju av. Ja, men smakar du? Vad tycker du? Ja, okej. Vad tyckte du om smakade eftersmak? Lite spya. Du tycker allt smakar spya. Det är två alltså, grejer och det var den där veganska mögelosten och det här. Alltså om din spya smakar så här, då hade jag gärna ätit spya kan jag säga. Är det så? Ja, ja. Vad sa du för något att du ska jobba hem lite poäng? Nej, vad sa du? Kan du filma mina diskar här? För efter förra avsnittet när ultraljudsskandalen uppdagades. Nej, men nu är vi hemma igen. Det är lite disk här. Sen ska Osiris få lite potatismos. Hon gillar. Nu kommer du få flera kommentarer om att du diskar med rinnande vatten igen. Det är bara skit i vad folk tycker. Fan, disk. Vi har haft så jävla billig el. Nej, så får man säga. Ja. Om det är mycket disk, då är det klart att jag tar upp vatten. Men när det är så här, okej, det var rätt mycket disk. Ser du, nu får du pluspoäng av mammorna här som blir arga på dig. Där han diskar, hörni. Ja, fast jag gör det rätt ofta. Bullshit, pappa. Han snackar inte. Är det gott, hur fick du lite chokladmjölk, du? Mm, vad gott. Kolla, hörni, nu har han fyllt på vatten här. Yeah. Bespar era hatkommentarer. Yeah. We good. We good. We care about the miljö. We good as we should. Det här är också ett bevis på att Osiris, kolla, jag gav henne lite oliver. Jag tog fram lite oliver. Mm. Hon bara, jag vill ha mer. Hur många 1,5-åringar gillar oliver? Nu så kommer jag göra falafel för första gången ever. Jag har gjort typ såhär kikärtsbollar och grejer, men aldrig gjort riktig falafel från scratch. Och nu kommer jag göra ett recept från Nina Snyders blogg med mjölfri falafel. Så det är nice för någon som inte gillar gluten eller inte tål gluten. Så man kommer använda potatis istället för mjöl. Det här är det du behöver för falafeln. 1000 gram blötlagda kikärtor. Det är ungefär 500 gram torkade som jag har lagt i blöt i över 12 timmar. De ska inte vara kokta, det ska vara torkade kikärtor som man själv blötlägger i ungefär minst 12 timmar. Persilja. 7 vitlöksklyftor. 400 gram potatis. Råpotatis, den ska inte vara kokt. 300 gram lök, salt. Och de här grejerna var lite valfria, men jag tänker lägga i dem ändå. Så spiskummin, gurkmeja, paprika och sen få lite hetta, så lite sambalole kommer jag i också. Men de här grejerna är valfria, de här chilin och kryddorna. Jag glömde säga, länk till receptet på Ninas matblogg och till hennes Instagram i beskrivningen till den här videon. Nu ska man skära upp potatisen i mindre bitar. Nu ska jag skära upp all lök. Nu ska jag fixa persiljan. Så är det sedan dags att sätta igång med röra ihop allting i matberedaren. Okej, allt det här kommer inte få plats i matberedaren på en gång, så jag kommer göra det här i två omgångar. Så jag börjar med ungefär hälften av kikärtorna och sen hälften av allt det andra. Nu ska jag köra i matberedaren tills kikärtorna är finfördelade. Okej, nu ska jag tillsätta hälften av löken och potatisen och persiljan och vitlöken.
Okej, nu ska jag köra det här tills det blir en fin smet, men det får inte bli för, det får inte bli för slät, för då kommer den falla isär när man friterar. Let's go. Okej, nu har jag testgjort en liten falafel. Det verkar som att den kommer hålla, så jag kommer lägga i allting här. Köra i resterande i matbrädan, höja det här i, lägga i kryddor. Sen fritera. Alltså det här kommer bli så mycket falafel. Nu kör vi kryddorna. Tar vi en halv matsked salt. En tesked paprika. En tesked spiskummin. Och en tesked gurkmeja. Sen kommer jag ha i lite sambal olik för lite nice spice. Lite peppar. Jag kommer nog redan nu ha i lite mer salt. Vi gillar salt i den här familjen. Då ska jag hetta upp olja. Det är första gången jag friterar någonting, så jag tar lite rapsolja. Ska låta den värmas upp. Så har vi väl stilfalaffen, tänker vi. I guess the oil is varm, alltså det ryker för fullt av den och jag blir rädd att den stänker överallt. Jag tänkte den här är perfekt att typ ta upp. Oh my god. Oh my god, jag tror oljan är för varm. Den blev helt svart. Shit, fuck. Hur är det här då? Oh my god, nu är jag livrädd. Så. Okej, den första blev fett fail. Oljan var för varm. Första gången jag friterar som sagt. Då kör vi kök nummer två. Nu. Att den är lite bättre. Ja, nu är oljan mer perfekt temperatur. Yes! Och de ramlar inte så här. Nu ska ni få se. Så. Hur fin som helst. Min första falafel. För den ligger och gottar sig. Tills resten är klart. Okej, älskling. Mm. Check this out. Ska jag berätta? Ja. Falafel, toppad med persilja, gurka, tomat, havreris, grönkål som jag har masserat med flingsalt och olivolja, rödlök, mitt surkål jag har fermenterat sedan i september, lite sallad och sen vitlökssås som jag har gjort, pressad vitlök i sån där Dream Fresh. Lite oliver på sidan. Hörru, klockan är 9! Wow! En halv timme med det här, bitchet! Du vet vad Vickan skrev? Hon bara, Vickan? Mm, en liten repris här i Vickan. Hon bara, en av mina favovloggar, Moa V, hyllar er i hennes vlogg som kom ut idag. Kommer aldrig mer våga vara med i era vloggar. Alla kollar ju. Alla kollar. Alla vet om min misär. Ska vi kolla här? Du kollar ju på oss. Hon bara, gud vad sjukt. Nej, men jag saknar den här familjvecka för vecka feelingen. När den var liksom lite... Det behöver inte vara så perfekt, det behöver inte vara så proffsigt, det behöver liksom inte vara... Man kan haka i huvudet. Smaka en yoghurt? Ja, den hakar.
Så jag vill säga att jag gillar deras kanal. Den är en frisk fläkt. Där allt inte behöver vara så himla perfekt. Jag gillar det. In och följ. Vad snällt. Ja, nu kanske vi upptäcker någon till. Ja, vi måste ju kolla på hennes kanal. Ah. Vi har ingen aning om. Ah. Alltså, men vad roligt. Vi kan sitta och kolla på det. Så ser det. Ah. Vad gulligt så. Ja, ah, det var väldigt kul. Och med misär menar jag inte att jag mår jättedåligt konstant. Men jag har ju öppnat mig om min misär genom åren. Ja, alltså, kan inte jag visa den här bilden som du visar mig då? Ja, just det. Det är ju... Jag är ju lite så nu när jag är gravid. Ja, vad skulle du säga? Ska vi äta så? Jag har ju inte kommenterat inte det längre. Kan du hålla med om att, hallå, måste du filma så konstigt? Ja, men det är svårt när jag inte har stativet. Nej, men visst, jag kommenterar inte längre på att, hur du beter dig. Mm. Alltså det här, för jag fick ju en rejäl bastning när jag kommenterade ditt beteende. Jag har ju varit, eller vad tycker du? Har jag varit bra på det sen dess? Jag tycker du har blivit mycket bättre. Du har ju typ, alltså... Jag har inte varit perfekt innan jag var gravid, men jag har ju liksom... Det är hormoner och det måste man förstå sig för. Jag tror liksom alla gravida har svårare att hantera sina känslor och hur de mår. Och då är det jobbigt om man får kommentarer om att man måste typ börja tänka på hur man beter sig. För det är redan jobbigt som det. Ja, nej, men jag tycker du är väldigt duktig. Ja, och sen jag menar det blir ju en cocktail av liksom gravid hormones, borderline, lite sådär. Och då ska inte jag komma in där och liksom göra ännu värre. Bara kalla mig bitch och grejer. Men det har jag inte gjort nu på länge. Nej. Så, ska vi äta nu då? Mm. Love you. Falafel, what is up? Och den här är mjölfri, potatis instead, no gluten. Falafel. I need to put a ring on that finger, alltså. Ja, det tog tid, men det hoppas det var värt det, alltså. Mm. Alltså, jag har inte varit på sådana där finare falafelställen. Så jag vet inte, jag har inte så mycket att jämföra med för de sådana där mer tråkiga falafel. Men det här är godast falafel jag ätit. Säg bara, damn. Damn, you got yourself a massage tonight, bam. Du ska också få det, liksom. För du har tagit henne så länge. Ja, men... Så att jag har fått ha kul och laga mat. Ja. Sen att jag får sitta upp och jobba hela natten nu för vi ska råd att äta mat. En annan grej, men... Tryck på subscribe! Vi har råd att äta mat! Men varför man var delikat då? Mm. Det var så fräscht! Ja. Alltså såna här bowls, det är typ min favoritmat. Där det är massor roliga grejer i typ varje hörn. Va? Jag låg här och bara tittade på min mobil lite så här matkoma. Och då bara, kom hon och stoppade mitt ansikte. Vad gör du? Oj. Torkar du pappa? Har ja, mycket skit? Skit i det. Ja, smutsig pappa. Har inte duschat idag. Bra att du tvättar honom. Ja, han ska duscha. Mamma på en buss. Vi fick en puss på den två. Ja. Älskar i hjärtat.